Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra ett full face med saker ifrån Lykos egna märke. Och det är hudvård, vi har smink, vi har lite hårgrejer, vi har fransar, vi har brun utan sol. Vi har massor, och den här videon är i sponsrat betalt reklamsamarbete tillsammans med Lyko. Och jag har jobbat med Lyko över ett år, det finns en anledning till det. Jag älskar att handla från Lyko. Jag älskar deras otroligt stora sortiment med, gud vad är det de har, typ så här 55 000 produkter eller någonting annat helt galet. Och de har så fina leveranstider. Jag menar, när jag bodde i Göteborg så tog det en dag. Nu när jag bor i Kalmar så tar det två. Men alltså de har så himla fin leverans. Och det finns bara ett så roligt community bakom Lyko. Jag tycker att de har, det är fan mig den bästa hemsidan alltså, om du ska köpa skönhet. Men idag i alla fall, efter populär förfrågan, så ska vi alltså testa smink och hudvård och så ifrån Lykos egna sortiment. Några av de här sakerna har jag testat en längre tid, några är nya men jag har testat dem, några har jag haft förut och så, men mycket är helt splittas splöjsans nytt för mig. Så låt oss hoppa in i den här videon. Jag vill också säga det att om ni hamnar över 300 kronor idag så kan ni använda koden LYKOGVP. Jag skriver den här bild och ner i beskrivningen. Och då får ni den här på köpet. Det är en self tanning mist som jag ska prata om alldeles strax, och jag absolut älskar den. Vet du vad, vi kan prata om det allra först förresten. Lyko har släppt brun utan solprodukter och jag har testat dem här ett tag. Jag har den på kroppen just nu, men den har fadat ganska mycket. Och jag har self-tanning mousset på kroppen. Sedan har jag self-tanning mist i, nej inte på ansiktet, det har den här. Self-tanning mist på händer och fötter och self-tanning drops i ansiktet. Och jag hade filmat både före- och efterbilder till den här, när brunen liksom hade, eller brun utan solen hade liksom varit. Men alltså de var så suddiga, så ni ser inte ett dritt på det. Och jag hinner inte filma det igen till den här videon ska upp för er. Men jag tänker att jag kan göra en typ, alltså osponsrad, om ni vill se det alltså. Alltså utan att Lyko liksom behöver godkänna, eller vad man ska säga. En liten sån här testgrej med de här, så att ni får se färgerna. Kan jag göra en reel eller en TikTok eller så. Ni kan väl bara säga till, men jag kan säga att jag tycker att de här jättemycket. För det första så är de otroligt billiga, otroligt prisvärda, väldigt bra, för man går igenom ganska mycket brun utan sol ifall att man brun utan sol relativt regelbundet liksom. Och de här är bara helt fenomenala faktiskt. Self-tanning dropsen till ansiktet kan sätta sig lite grann i mina allra torraste fläckar så här. Annars är det ingen fara. Den sitter jättefint. Den har inte haft några problem med mina eksem och så. Det är bara precis vid läppar och sånt där kan vara extra torr. Annars känner jag jättehärlig. Moussen ger en ganska mjuk färg. Det är light to medium med det här. De har också en mörkare om inte jag missminner mig, men jag har ju den ljusare givetvis. Och den ger färg absolut, en ganska tydlig skillnad i färg. Men inget överdrivet, så det är ganska lätt att göra rätt liksom och inte så himla mycket fel. Och den är, ja, jag tycker jättemycket om den. Den har också en color guard i sig. Jag skulle kolla hur många milliliter det är, 150 milliliter. Det är ganska standard. Men jag tycker i alla fall jättemycket om den här. Jag har faktiskt haft den här flera gånger och verkligen testat ut den innan. Och sen är det den här då som du kan få på köpet. Det är deras self-tanning mist. Och den här är jättebra typ om du vill fylla på. Alltså nu är ju typ allt, om ni tittar på min kropp så har jag lite brun utan sol kvar. Men ansiktet försvinner så himla fort, som jag tvättar ansiktet och händer och sånt så himla fort liksom. Den här är jättebra för att antingen fylla på eller typ för att händer och sånt inte ska bli ojämna. Nu ser mina lite ojämna ut för att det är ganska många dagar sedan. Alltså det är dags att skrubba av den här brun utan solen. Men alltså, this girl has been busy. Det har varit massa studenter och examen och sånt. Jag har inte hunnit. Men jag tycker jättemycket om brun utan solprodukterna. Så det kan jag rekommendera. Sen en annan sak som jag har redan liksom pratat om på min kanal tidigare och så. Lyko har ju massor utav sheet masks. Och jag har testat ganska många. Vi har fått dem i adventskalendrar, i boxar och så. De har hydrating, den här är jättenice. Brightening är också jättenice. Den är väldigt så här lystergivande, mer än återfuktande, fast den är återfuktande också givetvis. Purifying har jag inte testat, det är inte riktigt min typ av ansiktsmask. Du vet, jag är torr huvudsakligen och så. Men de har som en djuprengörande variant. Jag tänkte att jag skulle testa någon gång, men jag har inte gjort det än. Rejuvenating är min, nej nästa är min favorit. Den här är jättetrevlig. Alltså den här tycker jag gör otroligt mycket liksom, alltså jag märker en jättetydlig skillnad när jag använder den här direkt, lite som en askungemask. Min favorit är den här, det är firming. Och det är då, den ska både, den har alltså retinol, niacinamid och sånt, som ska liksom både göra huden mer elastisk,
rengjord, you name it. Alltså den här är skittrevlig, jobbar med hudbarriären, alltså älskar denna. Och sen har de anti wrinkles som jag inte har testat, och glow boost som är svingod också. Den ger verkligen mycket lyster också. Så alltså det är ju huvudsakligen typ det som Sheetmask gör ju, återfukta lyster och så. Men de här är skittrevliga och väldigt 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 billiga. Så de här tycker jag definitivt att ni ska kika på om ni är sugna. Men det har vi inte tid för idag, för vi ska sminka oss. Och jag ska börja med att sätta bak mina små lockar. Oh, de här tog jag fram. De här beställde inte jag till samarbetet nu, utan de här har jag haft hemma. Det här är Lykos små såna här plast bubbles. Jag brukar få jättemycket frågor om vilka jag använder, ni vet. Jag brukar ha såna här små tofsar på huvudet som jag älskar. Jag kanske skulle ha gjort det idag så ni kunde se. Men de här är typ de bästa, för att de går inte sönder jättelätt, men de är lätt att ta av utan att slita i håret. Så jag tycker jättemycket om de här. Och det är inte jättemånga varje förpackning, men eftersom de är så hållbara så kan man faktiskt använda dem flera gånger. I really love them. Det kunde jag ju ha nämnt såklart när jag fixade håret, men det tänkte jag inte göra på. Först så har vi ett moisturizing serum från Lyko. Den här är inte ny för mig. Jag såg dock, oj den här börjar ta slut tror jag. Åh nej. Ora, nu kommer det lite. Okej, min börjar ta slut. Jag har använt den här ganska mycket. Det här är verkligen ett supertrevligt återfuktande serum. Väldigt, väldigt basic. Och basic är någonting bra. Den är återfuktande. Den är doftsatt. Men den är inte så jobbigt doftsatt. Och jag har inte upplevt någon irritation på typ eksem, ingenting sånt. Men det kan jag bra veta. Väldigt, väldigt djupt återfuktande. Åh, den luktar jättegott, men det kan jag vilja, alla kanske inte vill ha doft liksom. Superåterfuktande, och jag tycker också att den verkligen, alltså den här är bättre än många dyra serum, och den här kostar inte många kronor. Svintrevligt det. Samma sak med dagkrämen. Den är dock oparfumerad och väldigt, väldigt, väldigt snäll. Men gud, i båda de här, vet du vad, jag tror att det är för att jag har haft dem åt fel håll, förstår ni? Jag har inte haft dem stående bra. Men den här i alla fall är super nice, speciellt nu på sommaren. Jag tror att man kommer se det nu när jag bränner ut den, kolla. Den är väldigt, väldigt tunn, men den är ändå väldigt djupt återfuktande. Den här säger den att den är, vad heter det, oparfumerad. Och det är den nog, men den doftar fortfarande ganska starkt. Så om man inte tycker om doft av någon annan anledning än irritation, typ att man får, jag vet inte, lätt migrän eller whatever, då kanske man ska tänka på det. Men den står att den är oparfumerad och den doftar typ bara hudvårdare, om man ska säga. Men den här sitter superfint under makeup. Jag tycker att det är en väldigt trevlig produkt. Jag har haft de här några gånger förut också. Det finns också ett äldre test på min YouTube-kanal. Alltså det är säkert 3 år sedan. Om ni söker på Lyko, ni kommer få jättemånga träffar om ni söker på Lyko på min kanal. Men om ni söker på typ Lyko Moisturizing Serum kanske, så kommer det komma upp i alla fall. Och de här är trevliga. Otroligt basic på bästa möjliga sätt. Alltså de återfuktar och gör typ ingenting mer, men det är precis det de ska. Och de är superfina under makeup. Det som är nytt, men jag har helt enkelt inte hunnit. Och idag tänker jag att vi gör som en första intryck på den här, här och nu på min Instagram. Eller på, istället för på Instagram, så gör vi det här och nu på min YouTube-kanal. När man tar solskydd, oavsett om du har 30 eller 50, så ska du ta minst 2 fingrar. Jag tar gärna lite, lite till. Oj, nu blev det ganska mycket till. För att ganska mycket sjunker in i, ingen doft direkt. Ganska mycket sjunker in i ansiktet. Eller, ja det ska det ju, i händerna. Alltså i platorna, eller i handflatorna. Vi ska se hur jag tycker att den här känns. Den känns väldigt lätt. Ni ser ju direkt att den här skulle lämna ett ganska vitt kast, tror jag. Direkt, men vi ska se när jag har jobbat in den lite. Jag tog lite mycket, hörni. Jag skulle ha tagit lite mindre, faktiskt. Skulle inte ha tagit den där sista. Största fördelen med Lyko generellt, egna märken, är att de är väldigt, väldigt prisvärda. Här märks det ju att Lyko har tagit fram bra grejer som passar för många till ett väldigt, väldigt billigt pris, liksom. Och jag tycker typ lämna lite av ett vitt kast, men jag tog väldigt mycket produkt. Sjunker redan in väldigt fint. Vi ska se. Jag låter den här, jag brukar alltid säga det när jag testar solskydd, att jag låter den då första gången så här sjunka in ganska mycket. Så att jag får en bra bild av hur det känns innan jag lägger på andra produkter på. Glöm inte bort öronen och glöm inte bort halsen. Och sen så har ni solskydd på kroppen givetvis. Okej, jag fick sätta upp mitt hår lite grann, för att alltså jag svär, det är årets varmaste dag hittills. Givetvis så måste jag filma idag, för jag ska åka på semester.
Och alltså det är så varmt. Så om en stund kanske jag får starta min fläkt lite grann. Men den låter så förbannat, så jag tänkte att jag skulle försöka skippa. Solskyddet har suttit på i 5-6 minuter nu kanske. Men alltså jag har suttit här och försökt att inte svettas ihjäl. Och den har sjunkit in jättefint. Ser ni vilken fin lyster? Jag upplever inget vitt kast överhuvudtaget i verkligheten. Jag tycker när jag tittar upp i min kamera att jag ser lite ljusare ut än vad jag brukar. Men jag tror också kanske att det är som sagt för att jag upplever mig själv lite brunare i och med att jag brunnit av sol på kroppen liksom. Men jättefin, alltså verkligen. Wow, ingen irritation, jag har inte ont i ögonen, inte på eksem. Den här kommer jag definitivt att fortsätta att använda. Och det står också att den är vattenresistent, vilket är jättebra om man typ badar och så. Kom ihåg att fylla på ett solskydd när ni har badat och så. Men då kan man i alla fall med lite godare samvete vara lite liksom, vad ska man säga, låta det gå lite längre tid mellan gångerna, vilket jag tycker är ganska skönt, för man är liksom uppe i saker när man är kanske och badar och så. Nu ska vi hoppa till ögonskugga. Och jag har tidigare testat den färgglada varianten av den här, men där är Think Big Eye Palette. Och det här är alltså då den neutrala. Nu är jag ju klibbig om händerna då efter solskyddsklibbandet, men den här är så fin. Och den här har jag haft hemma ett tag och tänkte att åh, wow, och tänkte att jag skulle testa. Men det har ju inte blivit av. Så med så mycket annat. Kolla. Alltså wow. Typ 200 spänn om jag inte missminner mig rakt upp och ner. Och den är jättefin. Alltså wow. Jag har också ett par lösögonfransar. Jag har en mascara. En eyeliner. Och sen har vi lite mer till ansiktet så givetvis. Så jag tänker att jag börjar någonstans. Vi ska definitivt ha en eyeliner. Men jag börjar med att lägga ögonskuggsbas. Och jag såg inte, jag tror inte Lyko har en egen ögonskuggsbas. Alltså som är deras egna brand liksom. Vi ska se om jag kan hitta min vanliga. Jo, men på Glossgods hemsida, eller på Lykos hemsida, så finns ju Glossgods egna ögonskuggsbas. Och det är ju min favorit, så vi kör väl på den. Jag har inte gjort någonting med brynen än. Jag tänker att jag bara tar lite bryngelé i slutet sen. Men det här är ju då som sagt min vanliga lilla favorit. Lyko har också massa penslar och så. Och de är, jag har några stycken. De är i superfin kvalitet. Men jag kände lite också att jag kanske inte behövde fler penslar precis nu. När jag planerade den här videon. För att jag har ju så himla mycket penslar jag. Svamp är ett måste. Lykos egna svarta svamp är jättetrevlig. Den blir väldigt stor och fluffig, men den var slutsåld och jag hade ingen hemma nu. Alltså svampar är ju en förbrukningsvara liksom. Och därför vill man ju inte att de ska vara för dyra och sådär. Eftersom man ska byta ut dem ungefär var tredje månad. Och deras svarta är kanonbra, men den var tyvärr slutsåld nu. Men den är ja superbra och superstor verkligen. Ja du, vad ska vi gå in i då? Ska vi ta den här först? Tänkte att vi kunde göra något lite sotigt. Det här är en Makeup Store pensel. Det är en av mina favoriter faktiskt. Det är 706, alltså favoriter från Makeup Store. 706. Jag ska försöka att inte göra det här för mörkt. Men jag tänkte eftersom vi ändå skulle ha en eyeliner så kunde vi göra en liten sotning. Och jag tror att den här typen av sminkning, det är det som många gör. Alltså som gillar att ha sommaren, vintern, hösten, alltså så. Superfin pigmentering. Alltså jätte. Sen tar jag en stor fluffig, det här är E38 från Sigma, finns också hos Lyko. Alltså Lyko har ju typ allt, det är helt sjukt. Deras sortiment, det kan ju inte vara, nu gissar jag bara, jag killgissar som fan. Det kan ju inte vara någon annan webbshop i Sverige som har lika stort utbud som Lyko. Alltså det är ju inte möjligt, de har så mycket grejer. Sedan så tar jag en ljusare brun, den här var jättefin. Väldigt neutral, inte direkt kall, inte direkt varm. Bara neutral. Sen tror jag att jag tar... Vad passar till det här blåa jag har idag då? Jag tror att jag tar den här lite mer ljusbruna typ. Väldigt pigmenterad. Alltså kolla vilken, vilket uppsvep. Åh ja, det blir bra. Vi tar en till. Vi kör den här som är lite kallare här borta. Återigen på en stor fluffig pensel också från Sigma. Och den här vill jag bara ha liksom alla längst upp. För att mjuka till allting. Superfin neutral palett. Ingenting superspeciellt, men priset är ju inte heller någonting superspeciellt liksom. Men de bländar fint, de ligger fint på varandra. Jag har egentligen inga klagomål på de tre matta skuggorna. Jag ska ju då köra skimmer och jag tror att jag tar... Jag tror att jag tar den här... Oj! Kolla! Kolla nu. Oj, jävlar! Oj,
Jag bara, vi ska göra något mjukt. Nu blev det full on party här. Den är så pigmenterad, kolla. Okej, att jag gör med fingret nu. Det var bara ett lat. Det var bara, åh jävlar. Okej. Jag tar en platt bara. Den här är unbranded liksom. Den har inget namn. Men jävlar, kolla, den bara keeps going också. Okej, jag bara, låt oss göra något mjukt. Tydligen så ska vi inte göra något mjukt, vi ska på party. Åh jävlar vad fin. Om alla de här skimmerna måste känna på några till. Nu bara tar jag 3 stycken på. På. Känn. Nej, lägg av, kolla de här. Okej. Jag tar tillbaka allting jag sa. Om basic. Alltså allting. Vad i hela friden. Det här är helt sjukt fint. Jag testar den här också. Som är nästan en av de mörkaste. Se bara om jag kan. Den här är typ lite mer. Vad ska man säga, guldig. Den här var så himla silvrig och det är ju fint. Men jag tänkte att jag skulle ha någonting mer neutralt i tonen. Så jag suddar in lite här ute i det silvriga liksom. På det silvriga, inte på det matta liksom. Asså, lägg av. Jag är i chock. Alltså vad hände? Vad i? Och så tar jag lite, jag måste testa en till. Jag tar den allra ljusaste också. Nej alltså, gud. Okej, de här skimrarna. Vad i? Okej, Lyko. Om ni inte fortsätter med den här formulan. Då kommer jag bli mad. Jag förstår ingenting av vad som just hände. Vi ska ha lite eyeliner på det här ju. Herregud. Och det här är ju då en, vad ska man säga, en kräm, en kajal, eller vad man ska säga. Ja, och den här skulle man nog kunna använda som en ögonskuggsbas. Men jag tänkte så här. Jag ska ha en ren pensel bara. Jag tar en snedskuren pensel bara, vilken som ni har hemma. Målar på den här lilla pennan liksom. Och nu då när det här blev rätt så här, vad ska man säga, intensivt. Okej, den här var inte jättepigmenterad hörni. Låt oss se. Jo då, men här kommer pigmenteringen. Det tog lite tid, vi fick bygga upp den lite grann. Fördelen med oftast när det är en sån här lite vaxigare penna. Det är oftast att att den sitter väldigt fint. Och jag tänker som sagt att jag typ suddar in en. Så att det inte blir, att det inte är en vinge eller så. Det tänkte jag inte från början heller. Utan jag vill bara ha liksom någonting lite mer som definierar min franslinje lite. Alltså kolla skillnaden på mina två ögon. Vilken föredrar ni, med eller utan eyeliner? Jag tror jag måste säga med alltså. För fin. Den är väldigt, väldigt vaxig. Och gillar man det, en del vill ha så här jättekrämiga som sen typ så här torkar ner, tänk typ gel, så. Men jag tror att om jag måste välja, då väljer jag nog en sån här typ utav kajal. Där alltså, man får liksom jobba upp den lite grann, för ni ser den är ju rejält pigmenterad. Det var bara som att jag behövde få igång den här lite. Eftersom jag inte har testat den här innan, eller så jag behövde liksom få igång krämigheten under. Jättefin ändå. Jag tror. Nej, inte den sidan. Spolisidan. Jag tror att den här skulle sitta ganska bra. För att jag känner det på konsistensen. Alltså till slut så har man testat så många eyeliner, så många kajaler, så mycket så. Att det liksom är. Man lär sig bara nästan av att känna konsistensen och så. Och den här är väldigt, väldigt vaxig. Lätt att bygga upp. Gillar ni någonting väldigt mjukt, säg att ni brukar ha bara typ svart runt ögonen för lite så här sotat och så. Det är många som kör den looken. Då skulle jag tro att man skulle gilla den här. Men det definierar mina ögon fantastiskt fint och det tycker jag om. Så mycket. Så den får en tumme upp även om jag var lite rädd i början. Mascara har de än. Och de har haft en annan mascara tidigare tror jag. Och den har jag testat, inte den här. Den här ser, jag ska bara se till att den täcks med produkt så. Den är i, vad ska man säga, nylonfiber heter det så. Jag vet inte om man säger så, jag kan ha fel, men den har alltså inte silikon spikes på sig, utan det är som små hårstrån liksom. Jag gillar formen. Kommer åt överallt, inte för stor. Alltså jag har ju inte så jättemycket egna fransar. Så jag ser ju själv utifrån mina preferenser. Men det kan vara lite svårt att visa er ibland. För att jag, det är så svårt att
Alltså jag ser skillnaden från mascara till mascara. Men att visa er när man inte har så mycket att visa upp, det är svårt. Någonting annat här också som inte jag tror att jag sa någonting om. Ögonskuggan har lite fallat, men väldigt, väldigt lite. Jag var inte försiktig och jag gör ju som sagt min bas efter ögonskuggan av just den här anledningen att jag tycker att det är mycket enklare. Men mascaran, trevlig. Svårt att säga någonting mer så, eftersom jag inte kommer göra ett wear test liksom. Men vi poppar på ett par fransar så får vi se. Separerande, förlängande, väldigt trevlig. Framförallt väldigt billig. Jag köpte de här, det här är nummer 02 eyelashes. Och de ser väldigt så här flörtiga och så. Jag tror att jag kommer klippa av dem här till en halv lash, tror jag. För att jag gillar det till den här, eller ja, nej, vet ni vad. Jag tror att jag tar hela förresten. Jag tar hela. Okej, det jag kan säga om de här 02 är att de är väldigt, väldigt mjuka och väldigt försiktiga. Och de var så lätta att sätta på. Alltså själva fransbandet var så tunt, antagligen det tunnaste fransbandet som jag någonsin har sett. Och det gjorde det ju väldigt, väldigt enkelt att sätta på. Men de är ju också väldigt mjuka och väldigt bekväma. Så jag är ganska chockad över det, jättefina liksom. Speciellt nu gjorde jag ganska mörkt då längs fransraden. Men så att man hade haft något väldigt naturligt på sig, då hade det verkligen framhävt ögonen fantastiskt vackert. So I really like that. Det måste jag säga, och som sagt jag slog sönder min jävla palett här nu då. Det gör mig jätteledsen. Jag var tvungen att ta två djupa andetag. Andra saker förresten från Lyko som jag ska testa nu, det är deras cleaning soap till exempel. Ni är ju jättemånga som saknar makeup stores och rengöringstvål precis som jag. Och jag har testat lite annat och det finns ingenting bättre. Men då var det någon som sa det att Lykos egna var väldigt bra. Och det är ju rimligt med tanke på att Lyko äger makeup store liksom. Men det här är alltså deras cleaning soap som kommer i en liten, ja, så här burk, och här i så är det liksom något man kan göra emot så här. Ja, jag är taggad i alla fall. Jag ska testa den och hoppas att jag tycker att den är bra. Jag såg det var det här nu, men den beställde jag nu när jag ändå beställde Lyko-grejerna. Alltså jag är så jädrans varm alltså. Holy smoly. Jag skippar primer idag, utan vi går direkt in på en BB-cream, för jag hade som sagt tänkt, oj, oj, lilla lipglosset åkte ner. Jag hade ju tänkt att vi skulle göra någonting jättemjukt och fint, så här somrigt och så. Nu blev det ju glam AF, men det här är i alla fall Lykos egna BB-cream. Och jag har testat Lykos egna foundation innan. Det finns en video på min kanal sedan länge tillbaka. Jag har den här i två färger, och det är då de två ljusare. Vi ska se här nu. Där är en av dem, och här är den andra. De är väldigt lika, eller? Väldigt lika. Ja, då kör jag på den här bara. Jag kör det som jag är där på. Och hoppas att den är fin. Inte jättemånga färger. Men hade fint betyg ändå. Vi ska se. Jag kommer börja med att bara och dra ut det lite grann. Och jag har som sagt ingen primer, ingenting då. Utan jag kör direkt på solskyddet. Så får vi se hur det känns. Och jag kommer applicera med min lilla svamp. Se hur den känns. Väldigt lätt täckning. Och det är väl vad en BB cream ska vara. En BB cream är ju som sagt en vårdande, vad ska man säga, lätt täckande grej. Jag tror att den här hade varit jättefint typ med fingrarna och så, men jag är så himla varm och lite glittrig här, ni vet, och så. Så jag kör min svamp. Otroligt lätt täckande och väldigt fin och lätt applicerad. Den är ganska tjock i konsistensen, men den känns inte oljig eller fet på något vis. Så vi ska se hur den känns med concealern över, men alltså väldigt fin, fin lyster. Jag hade ju väldigt fin lyster i huden i och med att jag hade solskyddet under. Men den kändes bra, måste jag säga. Färgerna är som sagt inte kanske superbra, men det är någonting som Lyko kanske kommer eller vill jobba vidare med. Concealern har jag testat tidigare. Jag tog den ljusaste igen, jag hade den inte kvar i min kollektion. De här minns jag också, precis som jag ser här nu också, att de är ganska mörka. Ser du, det här är den ljusaste. Och det blir inte så jätteimponerande på mig, men själva formulan på den här är superfin. Det har jag pratat om tidigare, typ så här. Jag har en gammal video på min kanal också som heter typ produkter som jag skulle älska om de fanns i bättre färger typ, eller alltså något liknande. Och det här är en sån. Med det sagt så är den ganska lätt täckande. Alltså den är
Det är ingen dunder fulltäckande extra allt, vilket gör att jag liksom kommer undan med färgen. Jag kan använda färgen, speciellt nu. Jag hade ju lite såklart brun utan sol kvar i ansiktet, men framförallt på kroppen, så att det matchar ju upp liksom. Så att nu kommer jag typ undan med färgen, absolut. Men jag gör det även när jag är lite ljusare. Men den ljusaste här är inte jätteljus. Jag tror jag ska ta lite på näsan också, för att jag var lite red där idag. Det är det här med pollenallergi, hörni. Säsongen, det jag kommer ju låta sen, nu vi fram till första adventskalendern liksom. Hur taggade är vi på Lykos adventskalendrar? För att jag bara tänker anta att Lyko kommer göra det i år också. Jag måste mejla damerna och herrarna på Lyko direkt och kolla läget. Men alltså, nu börjar jag ändå. Jag vet att det är högsommar, vi är fulla och nära alltså, men jag är taggad på adventskalender. Det får man ju säga. Men däremot så ska vi testa deras contour palette. Jag har testat lite av deras paletter tidigare, men jag tror inte att jag har testat just exakt den här contour paletten. Och har jag det så minns jag faktiskt inte vad jag tyckte. Så här ser den alltså ut. Och jag tror att jag tänker ta den här, tror jag. Och göra lite som ni fattar, bronzor. Det här är typ en sån här formel också, som är lite, ska man säga, krämpudrig. Alltså det är kräm, men den torkar ner typ, färgen är perfekt för övrigt på mig. Jag hade, det är ju kul att veta att det finns två ljusare också. För någon som är ännu ljusare, som sagt, jag har ju ganska mycket ändå. Eller ganska mycket brun utan sol har jag väl inte kvar. Men jag är som är så himla ljus, lite brun utan sol gör otroligt stor skillnad på mig. Nej men det här är en sån här, alltså den går på som en kräm. Och sen så blir den typ mer som ett puder sen, eller vad man ska säga, torkar liksom ner på huden och sätter sig själv. Och ni ser ju vilken otroligt fin färgmatch det är på mig. Och jag föredrar att jobba med en sån här just formula. Jag är ju verkligen en svampmänniska, men just med en sån här formula som verkligen torkar ner, då föredrar jag nog faktiskt pensel. För att svamp kan liksom, ni vet, stämpa upp den lite. Sen brukar jag alltid gå över med en svamp i kanterna liksom. Men kolla vad fin. Jag ska ju släppa ut håret sen så. Men alltså, lägg av. Och den mörkare då, jag ska visa den mörkare mot den jag har på. Det är ganska stor skillnad. Så att här kan ni definitivt blanda in. Alltså det är ganska många som kan använda den här mörkare, tror jag. Så där kan ni blanda ihop till er egen. Och sen har ni som sagt få ytterligare ljusa. Nej men kolla den här bronsen och det. Ni ser ju, det är typ en perfekt färg. Det är löjligt alltså. Den är jättefin. Alltså rekommenderar verkligen, jag har inte testat den här innan. Det känner jag verkligen ju mer jag testar den. Jättefin, det här hade jag kommit ihåg att jag tyckte att den här var så fin. Och den här var verkligen billig. So I like that, I love that really. Den här har ju varit med i favoritvideor, årsfavoriter, you name it. Det här tycker jag är sjukt bra. Det här är Lykos On The Glow Setting Spray. Den här misten är så fin. Den kloggar igen lite ibland, så var lite försiktiga med hur den är, men eftersom den är så himla fin i misten, det blir, jag brukar bara, för övrigt när den kloggar igen, tar jag den bara så här under vattenkranen med varmt vatten och sköljer den liten stund och sen skakar jag liksom, så försvinner ofta kloggen. Men alltså den här är så jävla bra, det här är Lykos bästa, alltså från deras egna märken, bästa grejer. Den här är skitbra som sagt. Om ni söker på On The Glow Setting Spray så kommer ni få upp massor av videotips på den här. Den är skittrevlig verkligen, också jättebillig. De har en nermattande variant, men som sagt det är ju så torr så jag använder inte regeln de nermattande grejerna. Skulle jag använda det så är det ju typ nu, när jag är som allra torrast typ. Nej. Nu när det är som allra svettigast givetvis. Men alltså, gud, alltså jag gillar typ looken idag också, med att jag inte har någon ögonskugga under. Jag brukar alltid ha ögonskugga under mina ögon. Föredrar ni det eller inte det? Lyko har i alla fall släppt två stycken gloss. Gud vad varmt det är inne. Eller nej. Jag har två stycken gloss som jag köpte. Lyko har släppt en hög. Det här är deras senaste sminksläpp, tror jag. Och det är Boss Gloss. Och jag har Cupcake, ATM och Pink Osaurus. Och jag hoppas att de här är fina. Jag tror att de här är fina. I'm happy. Gud. Kolla. Gud, jag ska nog ha... Ska jag swatcha båda först kanske? Det här tror jag i alla fall är det senaste Lyko släppte. Förutom de där uppdaterade hudvårdsprodukterna som jag pratade om. Oj vad fina. Gud vilken bra swatch. Gud vad gott den luktar. Jag tror att jag måste ta den här lite ljusare faktiskt. Nej, ska jag ta den rosa? Nej.
Jag kör den mörkare först och så får vi se om jag ångrar mig. Nej, det här är rätt. För det är ju ett gloss liksom, så den är ju inte så pigmenterad. Och jag älskar ju rosa på läppar. Det är en sån här, det är en sån här lite mindre traditionell lipglossvond som man får gå i några gånger. Men det viktigaste är ju produkten. Luktar någonting. Någon lite sött typ. Men ingenting överväldigande eller stort så liksom. Superfint rosa gloss. Alltså verkligen, men båda färgerna ser magnifika ut. Inte kladdigare än något annat gloss. Inte, känns inte typ så här tjockt eller gloopy på något vis. Jag höll på att glömma när vi pratar om kinderna ju. Jag har också ett blush. Och jag har inte testat det här heller. Jag har testat blush ifrån Lyko tidigare. Men inte den här. Alltså inte den här formatet. Utan de har typ blushpaletter och lite. Gud, jag är så kladdig nu för det är så varmt här inne. Oh, vilken fin färg jag valde åt mig själv. I like it. Låt mig ta en liten pensel. Åh, vilken tur att jag valde det här lipglosset då. För det här matchar ju perfekt. Svampen. Fin färg, väldigt pigmenterad. Alltså väldigt, väldigt pigmenterad. Jag trodde liksom att den skulle vara lite mjukare, men alltså I'm not angry about it. Jag valde i färgen Oh Honey. Vad tycker ni? Fin ju. Gud, mina kinder nu alltså. De ser inte nådiga ut. De ser jättefina ut. Jag behöver typ inte ens en highlighter. Jättefin verkligen. Lite ny mist och sen ska jag släppa ut håret så får vi se. Och där är min lilla video slut. Alltså jag hoppas att ni tyckte om det här. Alltså jag tycker det är jättekul att testa nya märken så här. Och det finns ju som sagt någonting för alla på Lyko. Ni koden LykoGVP så får ni alltså self-tanning misten på köpet på ert köp. Över 300. Och som sagt, vad tycker jag är allra bäst i den här videon? Behöver vi ens diskutera det? Det är såklart, såklart ögonskuggan. Men jag tycker också att kontorpaletten, alltså wow. Sen finns det som sagt en del saker som jag redan vet att jag tycker om. Misten, hårsnoddarna. Det här är en favorit hos mig som jag också köpte nya nu när jag beställde då. Spiral Cotton Bud. Alltså de är, ska se här om jag kan öppna. De är alltså, de har lite textur eller vad man ska säga på själva den här cottonbudden liksom. Den är skithärlig att använda. Men solskyddet kommer bli jättebra. Alltså jag tror att det här är, I really like it. Och du vet, Lykos egna märken har också andra saker. Värmeverktyg, hårvårdsprodukter, shampoo, balsam. Alltså det finns typ någonting för alla bland Lykos egna produkter. Men annars finns det som sagt 55 000 andra att välja på om man hellre vill handla någonting annat. Så använd koden LykoGVP om ni handlar över 300. Jag har länkat allting här nedanför, eller om ni bara vill handla på Lyko vanligt så vet ni att länken alltid finns här nedanför. Tack så jättemycket Lyko för den här videon, jag hoppas att ni andra har tyckt om den. Och sen syns vi igen jättesnart. Hejdå!